Det är så härligt att höra Bengt Magnusson igen. Han låter exakt som en båtmotor som snart kommer vara förbjuden. Misshandel, hot, vädret. Visste ni förresten att Bengt hade en liten roll i Saltkråkan? Farbror Mjölke, vet du vad? Bengt Magnusson är vilse i tjockan. Tillbaka till ämnet. Att fälla ungdomar som...